igen. Alla ingredienser som behövs har jag köpt. Kålen är följd, rensad, repad och färdig att mjukna i skinkspadets ljuvliga böljor. Janne var konstig igår, varför var han så svår? Jag undrar hur han mår. Har kärleken falnat, kålen har slånat. Nu hackas de upp och kramas ut. Brassa på en panna med smör och lite grädde ska det vara. Smaksätt med syrad vinpeppar och salt. Låt koka till en synlig stuvning. Ni ser, hon är vacker och farlig. Nej, jag ska inte vara rädd. Ingen på jorden som jag i mitt kök. Kanske finns ingenting kvar. Kålen är klar, kryddad med mina tårar. Bara Tor som ser.